Så nu så ska jag till körskolan för att jag för att jag missade någon lektion jag missade en lektion när jag var i Magaluf. Så jag ska ta igen den förhandlingen med min väska för. Så jag ska ta igen den nu. Så att jag kan det tills min uppskrivning idag. Så har vi sån här mössprovning på skolan. Så det var ju ganska bra. Så nu vet jag måttet. Så nu kan jag beställa min mössa. Jag kan visa den sen. Men jag var så jävla stelt med dem som var där. För jag ska inte beställa från dem. Jag ska beställa från Cram Student. Och liksom de bara så försökte verkligen sälja in sina produkter. Och bara, ska ni inte designa och beställa idag? Och jag bara, jag har redan beställt min. Det har jag ju inte, men det behöver inte de veta. Nu har vi slutat skolan. Och vi ska till Maxi och panta. Alla är ens med. Ska det vara? Oj, boy, nej, det är lite för hungrig. Så, nu så är jag... Hur fan, det väl blåser. Nu är jag så på väg... Va? Nu så är jag på väg hem från Maxi. Vi körde hit, men jag bara... Alltså, jag går hem. Bara lite frisk luft. Så nu så ska jag ringa Hebbe. Och så ska jag snacka lite med henne. För att jag behöver... Jag behöver snacka lite skit. Det behövs idag. Jag är väl hemma om en typ 25 minuter. Nu så ska jag åka i bagage. Alla någon får stänga bagagedörren, det kan inte jag göra. Vi ska till Svågetorp. Hej Tobbe. Okej, jag ska. Hur man får plats i en bil. Den är filmad, ja. Kom det! Ja! Skit i håret, Carlotta! Nu ska vi till Ikea. Här är en till Dab. Handla inredning och äta. Vi ska köpa mjukglass! Ja. Nu så ska vi äta. Gott. Nu så är jag hemma från Malmö igen. Jag ska bara släppa ut Olle. Ja, så. Nu så är jag tillbaka hemma igen från Malmö. Ja, vi gjorde det här uppdraget i poängjakten när man ska springa på stadion. Sen efter det så gick jag, Emilia och Tilla på Ikea. Och ja, jag köpte lite saker. Och ja, vi gick runt där. Vi satt typ i 2 timmar i matsalen på Ikea där, eller restaurangen. För vi åt där och så. Och snacka en massa. Jag är jävligt arg idag. Men det har jag anledningen till att vara. Men ja, jag tänkte visa er vad jag köpte. Så det blir en liten Ikea-haul. Alltså jag skulle inte köpa någonting. Men det går inte green där utan att köpa någonting. Kan jag tycka. Så först, jag köpte sugrör. De är såna här A-stora. De är... Jag gillar stora sugrör. Jag köpte såna här burkar. För att jag ska börja fota bilderna till min kokbok. Och för att det ska se så här lite fint ut när jag lägger upp maten och så här. Så behövs det lite rekvisita för att få det bli fint. Så ja, det är till dig. Jag köpte en sån här skål, jag tyckte den var fin, det var så lite såhär rekvisita. Och sen till slut så köpte jag ett paket med vinglas. Man fick 6 stycken för 39 kronor, jag bara ja. Och vi har bara såna här små hemma, så man bara tar en klok sen är vinet slut. Vad är klockan? Jag vet inte. Nej, jag ska bara vara med mobil men jag filmar med den. Ja, jag ska ta undan detta lite. Så ska jag gå ner och diska sakerna jag har köpt. Ska jag duscha, gå och lägga mig, sen händer inte mycket mer ikväll.
Olle! Ditt jävla pucko! Kom hit! Varför kör du ner? Varför kör du ner huvudet i påsen? Lördag idag. Jo, det är det. Och jag ska till Tova, så Felicia ska hämta mig och så ska hon köra oss dit. Nu är Buster här. Han är damm. Buster! Vad har du i munnen? Ja. Åh, stackars Ollan är jätterädd. Ja. Nu så ska jag övningsköra. Jag får fortfarande inte backa ut härifrån. Idag så är det söndag. Alltså jag vaknade så jävla tidigt idag. Jag vaknade 06.18. Så jag har varit uppe i några timmar nu. Klockan är inte ens 9 igen. Mamma och pappa ut igår. Efter de har varit ute och gått så ska jag och pappa ut och övningsköra. För att jag har inte kört med pappa på skitlänge. Senast vi körde så kunde jag typ inte köra. Och jag körde så jävla perfekt igår. Så... ja, se om jag kan göra det idag också. Men ja, nu så håller jag i alla fall på. Jag ska diska. För mina kära föräldrar lämnade mig med all disken när de gick. Så det får jag göra. Idag är det måndag. Jag avslutade inte vloggen igår. Jag tänkte göra det idag. Och jag tänkte också säga att jag inte kommer vlogga denna veckan som kommer. För att jag har lov. Jag har jättemycket saker att göra och jag känner bara inte för det. Så det kommer inte komma någon vlogg för den kommande veckan i alla fall. Men ja, det var allt. Hejdå.